Hejsan, jag känner bara att jag måste tala ut för att jag är riktigt jävla förbannad. Jaha. För att folk utger sig för att vara jag. Det kanske är du. Så har jag blivit anklagad för att folk har begått självmord på grund av mig. Va? Och det är alltså inte på grund av mig. Men jag blir så jävla förbannad!